Fredagssamtalen är igång igen och så har vi en budfest på Stockholmsbörsen. Ambea lägger bud på konkurrenten och Viva Wine Group föreslås köpas ut. Välkomna till Börsfrukost. Det är måndag den 29 juni, en ny vecka full av möjligheter. Ture Wester, analytiker på EFN, varmt välkommen. Tackar. Jag tänker att vi börjar i Mellanöstern där vi har sett nya attacker under helgen. Samtidigt ska parterna nu ha återgått till vapenvilan. Små börsrörelser är att vänta. Ja, det verkar ju vara lite fram och tillbaka under helgen, men nu verkar de ändå ha enats då om att fortsätta vapenvilan. Det verkar väl snarare vara liksom AI-oro nu som börsen kan få börsen liksom darra till. Men Stockholm är lite mindre teknikexponering så att Stockholm verkar gå starkt. Och Asien går ju lite svagare här på morgonen. Oljepriset rör sig inte nämnvärt, så som du är inne på kanske AI är det som sätter prägen på börsen just nu. Ja, jag tror det. Det är ändå ett lågt oljepris skulle ju vara väldigt bra för Stockholmsbörsen som liksom är verkstadstung och ganska låg teknikexponering. Så att jag tror att Stockholm kan stå sig starkare jämfört med andra börser när oljan ändå går ner och AI liksom oroar i Asien sådär. Väldigt spännande. Jag kan passa på att nämna att Iran och USA väntas mötas i Qatars huvudstad Doha imorgon tisdag för att försöka då lösa tvisten kring framförallt trafiken genom viktiga Hormuzsundet. Det här enligt Axios. Ska vi gå vidare till omsorgsbolaget Ambea som budar på konkurrenten Humana. Budet består av 20 kronor kontant och 0,3 aktier i Ambea. Det här budet svarar en premie om knappt 27% jämfört med Humanas stängningskurs. Ambeas vd Mark Jensen, han berättade om varför man lägger bud. Ja, det finns några långsiktiga trender i omsorgsmarknaden som är viktiga att ha med sig. Det ena det är ju att behoven ökar kraftigt så att det finns ett enormt behov att bygga ut kapaciteten i hela Norden under kommande år. Det behövs många nya medarbetare till omsorgsbranschen, tusentals nya medarbetare under de här åren också. Och det är ett högre regulatoriskt krav och liksom mer press på kvalitet, transparens och kontroll. Och då är en större spelare mycket bättre lämpad att kan man säga leverera upp emot de här långsiktiga kraven från samhället. Och sen om man zoomar in och tittar på Humana och Ambea, då är det ju två bolag som kompletterar varandra väl. Bolag som har en stark värdegrund och också har kvalitetstänk i det omsorgsarbete som utförs. Så vi tycker liksom att kombinationen blir väldigt stark. Och hela intervjun finns på efn.se. Ja, Ture, vad säger du? Ja, men det verkar ändå som att det finns en del synergier. Man kan liksom samordna lite så här centrala stödfunktioner. Multipeln på Humana blir ungefär 11,5 om jag har räknat rätt. Det är ändå ganska lågt. Jag tror att det här kan bli ändå ganska bra. Det är intressant också att det är val nu i höst och nu väljer man att gå ihop pris innan. Om det kan vara en sån effekt att man vill vara lite större om det skulle börja blåsa lite grann. Jag frågade ju Mark Jensen om just det och han sa ju att att de inte överhuvudtaget tänkte på det politiska valet som vi har här i Sverige, men det är ju det som vi alla andra tänker på, så att ändå rimligt. Det här är ju inte dagens enda bud. Viva Wine Groups huvudägare vill köpa ut bolaget. Det här erbjudandet innebär en premie om 38% jämfört med stängningskursen i fredags. Och Viva Wine släppte också siffror för april-maj. Ja, precis. Och där var liksom försäljningen lite lägre än väntat. Den steg visserligen 33% på grund av förvärv, men organiskt så minskade den ändå med 8%. Och då talar man då bland annat om effekter från kriget, att det är en tidig påsk, eller påsken låg liksom på ett annat ställe i kalendern åren tidigare. Och jag tycker att det är väl liksom bra timing för dem att köpa ut nu på något sätt. När det är lite bottenvinster sådär och ändå bra premier på 38%, men aktien har gått väldigt svagt så det får man ju tänka på. Väldigt spännande. Så vill jag hinna nämna Skanska också. De har tagit en order i Storbritannien värd 3,5 miljard kronor, men man har också fått en
avbokning som är värd motsvarande 3,7 miljarder kronor. Båda de här händelserna loggas i orderingången för Europa för andra kvartalet 2026. Spännande att se om det ger någon påverkan, men det är inte på eget initiativ man tar avbokningen. Nej, precis. Det verkar inte vara så alls, utan det är en avbokning från kunden och de har ju fått mycket order nu. Så det blir intressant att se hur aktien reagerar. Det kommer ju förmodligen sjunka en del, men ändå en orderbok som förmodligen står sig ganska starkt. Ja, det är spännande och nu så öppnar Stockholmsbörsen där vi ser att Saab återfinns i toppen tillsammans med AstraZeneca och Adtech på storbolagslistan. Saab har fått en inledd bevakning från Oxcap med rekommendationen övervikt. I botten så hittar vi ABB, Atlas Copco och Sandvik. Vi ser att Ambea handlas ner 2,7% så här i inledningen. I Humana och i Viva Wine ser vi inga avslut, men båda aktierna ser ut att rusa i öppningen. Skanska försiktigt runt nollan. Hexatronic ser vi stiga 4%. Där har man meddelat att man ska investera i en ny produktionslinje för fiberoptiska sjökablar som ska mer än fördubbla kapaciteten på området. Noterar också Flat Capital som är upp en dryg procent. De avyttrar ytterligare en portfölj av passiva AI och mjukvarurelaterade innehav för totalt ungefär 180 miljoner kronor. Ser Instalco backa 1%, Nokia är ner 1,3%. Instalco där har Pareto sänkt rekommendationen till behåll från tidigare köp och Handelsbanken sänker rekommendationen till behåll från köp för Nokias del. Och Stockholmsbörsen ser ut att backa ungefär då 0,5% så här vid öppning. Ja, men det är väl utveckling som ändå är inte sådär, ingen kioskvältare direkt, utan men ser stadigt ut. Och det blir spännande sen när vi har fått avslut också i Humana och Viva Wine. Vi får återkomma dit. Men innan vi gör det så vill jag hinna prata lite om Getinge också. Efter år, känner jag, av underprestation på börsen så tycker du att det ser lockande ut. Hur kommer det sig? Ja, men jag tycker det. Det har ju gått väldigt dåligt länge då, aktien i alla fall. Men liksom det är defensivt, det är väldigt mycket återkommande intäkter. Risken är ganska låg tycker jag. Det är EV/EBITDA 11 på nästa år. Det är väldigt billigt. Sätter man en multipel på det största affärsområdet, Acute Care, på 17 gånger EBITDA så motsvarar det nästan hela börsvärdet. Och då får man ju då Surgical Workflows och Life Science på köpet. De gör tillsammans 1,7 miljarder EBITDA. Så sätter du en multipel på det så får du liksom hela uppsidan. Men poängen är att det behöver liksom inte hända så liksom något spektakulärt här för att det här ska bli ganska bra. Nej, men och jag tänker tullhotet, USA är en viktig marknad för dem. Alltså det finns ändå mycket som fortfarande skulle kunna oroa. Absolut. Prissidan är liksom trögrörlig naturligt i den här branschen, men på sikt så tror jag ändå att man kommer kunna få kompensation för tullarna genom prishöjningar. Och vad tror du om försäljningen framåt för Getinge? Ja, men i år så äts ju tillväxten upp till stor del av ganska mycket av valutan, men därefter tror jag att de kan växa med ungefär 5%. Och sen har man den här underliggande lönsamhetsförbättringen som kommer driva lite vinsttillväxt. Spännande, och hela den här analysen finns ju på efn.se. Där kan ni få lite mer fördjupning i vad det är du ser i caset. Humana då, där har vi fått avslut nu, rusar 23%, så det är lite mindre än vad premien var. Ja, precis. Det är intressant. Finns det ett arbitrage att hämta för någon hungrig trader? Och så ser vi Viva Wine upp 35, nästan 36%. Så det är också på marginalen lite lägre än budet. Mycket spännande tycker jag. Absolut, mycket intressant. Det är också intressant med, det kommer lite bud på småbolagen här nu. Det kan nog fortsätta om inte liksom värderingsgapet stängs mot de större bolagen.
Ja, det fortsätter vi att följa. Vi fortsätter också att följa börsen ner 0,5% i detta nu. Mer om det såklart på efn.se och i dagens börslunch. Hoppas ni är med oss då också 11:15. Stort tack Ture Wester för den här morgonen och stort tack till er tittare. Jag säger på återseende. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.